42 ton, beskriv punkterna i det slutna vita området i figuren med hjälp av tre olikheter. Så tar vi först så olikheter, pratar vi om system nu då, när man har tre olikheter, förlåt, det var min stol. Okej, då tar vi. Vi pratar om x, om den vita, så x måste vara större eller lika med 0. Vi pratar om y, det ovan på x-axeln, så måste vara y är större eller lika med 0. Nu ska vi titta på röda linjen. Så har vi röda linjen då. Så har vi, om vi tittar på k-värdet på den, så har vi varje steg. Så där, till höger. Och det är en halv. Eller två steg till höger. Och det är en halv. Så har vi, är det en hel menar jag. Så har, men det är, går ner, så det måste vara en negativ. Så har vi y är lika med negativ en halv x. Och därmed en värde finns i axeln, då är det 5. Så har vi y. Pratar vi om under röda linjen, så det måste vara mindre eller lika med. Det heldragen linje, det är därför att är mindre eller lika med negativ en halv x är därmed 5. Vill ni skriva den i decimalform, det är också okej. Okay. Alltså negativ 0,5x.